utbildningsresurser, DVs texter, illustrationer, videor, lärobjekt blir bara öppna utbildningsresurser om de har licensierats öppet. Detta anger uttryckligen och lagligt hur och att materialet kan användas för lärande och undervisning. Så att du till exempel kan skriva ut objekten, ändra dem, publicera dem igen, även om bakgrunden är kommersiell. Det bästa sättet att föreställa sig det är att dokumentet inte bara läggs ut på internet, utan att du också definierar hur du kan använda det. Ett litet steg med stor inverkan. De öppna licenserna från Creative Commons används för närvarande främst som licenser. Nedan vill vi visa hur dessa licenser fungerar. Utgångspunkten är den upphovsrätt som gäller i respektive land, som du automatiskt har rätt till när du skapar ett verk och reglerar vilka rättigheter du har till din immateriella egendom och hur andra får använda den. Konsekvensen av detta är att alla som vill använda ditt arbete måste be dig om lov. Det är en mödosam process. Det skulle vara mycket lättare om det var tydligt reglerat från början om vad du får göra med ditt arbete och vad du medvetet inte får göra. Och det bästa är att du själv definierar vad som kan göras med ditt arbete, material. Detta kräver dock kontrakt och det är precis vad Creative Commons-licenserna är. CC-licenserna säkerställer tydliga, entydiga och framförallt juridiskt rena regler om hur en person skapade undervisnings- och läromedel kan hanteras genom att varje CC-licens tillgängliggörs på tre sätt. För det första är licensen en lagtext som är skriven av experter och som tar hänsyn till olika landsspecifika bestämmelser. Sen finns det korta, begripliga förklaringar för lekmän, DVS för dig eller mig, vad exakt som behöver göras. Och så finns det en maskinläsbar kod så att sökmotorer till exempel också kan upptäcka öppna utbildningsresurser på internet. Ofta är en licens bara länkad eller så används ikonen för en licens. Så det finns inte bara en utan flera Creative Commons-licenser. Alla är sammansatta av olika aspekter. BY, SA, NC, ND. Men inte alla CC-licenser räknas som öppna licenser. Jag skulle vilja förklara det med ett exempel. Låt oss anta att läraren som heter Isabel har gjort en teknisk skiss. Isabel vill tillåta andra att använda den och använder en Creative Commons-licens för detta. CC står initialt för Creative Commons och är en modifiering av den välkända copyright-symbolen. Isabel väljer CC-BY-licensen. BY betyder att Isabel vill bli krediterad när skissen används av andra. Så om du inkluderar skissen i ditt läromedel måste du namnge Isabel. Men du kan göra detta när som helst, till och med kostnadsfritt. Ändringar är också tillåtna och så även kommersiell användning. Isabel älskar idén med open access och att dela så mycket att hon tycker att framtida läromedel borde vara lika öppet. Så hon använder CC-BY-SA-licensen. SA är förkortningen för den engelska termen att något ska delas lika. Om vi använder Isabels skiss måste vi också publicera hela vårt arbete under denna licens. DVS under licensen CC-BY-SA. Men Isabel skulle också kunna bestämma sig för att det inte är viktigt för henne att hennes namn nämns i samband med skissen. Men hon vill att det ska vara lätt att använda. Isabel bestämmer sig därför för att göra skissen tillgänglig under licensen CC0. Det betyder att skissen i själva verket ska ses som ett verk i den offentliga egendomen. Denna licens har utvecklats i första hand för länder där det inte är möjligt att släppa verk till det offentliga. Att göra något public domain är möjligt enligt amerikansk upphovsrättslagstiftning till exempel. Det här alternativet finns inte i Europa, så vi använder CC0-licensen. Creative Commons har i sig andra alternativ för licenser, till exempel NC för icke-kommersiell. Detta utesluter kommersiell användning. Användning är därför också utesluten om avgifter betalas, såsom för vidareutbildning, studieavgifter eller handledning. Skissen ska till exempel inte visas på en webbplats som genererar små intäkter från reklam. Licenser med alternativet NC räknas därför inte som öppna licenser. Licenser med attributet ND räknas inte heller som öppna licenser eftersom inga ändringar är tillåtna med detta alternativ. Så CC-licenser med alternativen NC och ND räknas inte som öppna licenser. Material som har licensierats på detta sätt kallas därför inte för öppna utbildningsresurser i strikt mening. Sammanfattningsvis,
Licenserna CC0, CCBY och CCBYSA är öppna licenser i betydelsen definitionen av öppna utbildningsresurser av UNESCO. De finns i olika versioner. Den nuvarande har versionsnumret 4.0. Det bästa man kan göra nu är att titta närmare på själva licenserna.